Hej och välkommen till Jonas Strandbergs YouTube-kanal. Jag sitter här idag en härlig lördag och ska just avnjuta en kall Budweiser som jag inte har något spons på. Men den är god, tycker jag. Min tjej kom hem med en ny typ av snack som jag aldrig har sett förut, som verkar vara jätteny idag. Det är Cheese Doodles Super Big and Tasty Jalapeno. Och den såg ju jättespännande ut. Man har till en påse kvar i butiken. Jag är väldigt taggad. Jag älskar ju att äta sånt här till exempel. Ostsnack tycker jag är väldigt, väldigt gott. Och då ska vi prova dem. Inte bara smakar de ost och jalapeno, utan de även då extra stora, vilket är ett plus om man inte gillar att sträcka sig så ofta till ostbågeskålen helt enkelt. Det är väldigt smidigt att prova de här. Så. Och de är så här ser de ut. Som är så lite kraftigare än de normala ostbågarna då. De påminner lite om chili cheese i doften skulle jag säga. Ja, de var goda. Jag gillar verkligen. Man känner lite jalapeno-smaken då. Väldigt god ostsmak för just de här också. Och som sagt, ett stort plus att normalt, men med helt vanliga ostbågar, jag hade kanske behövt sträcka mig två gånger till skålen för att få en sån här, den här mängden ostbåge då. Men nu behöver jag sträcka mig en gång. Så det är väldigt praktiskt. Ja, de här var toppengoda tycker jag. Ha en härlig lördag. Hej då!